Alltså, hur håller man ett fiskespö liksom? Är det... Ja. Nej, jag ska ha det. Ha den sådär. Mm, ja. Det blir bra. Hej på er allihopa. Nu har vi kommit till en annan del av Kvarntorps friluftsområde, så jag tänkte jag skulle testa. Vi står här bredvid Söderhavet, som den här sjön heter. Här finns en jättefin... Det är Nordsjön. Va? Mm. Just nu står jag på parkeringen vid Nordsjön som ligger här bakom mig. Och om jag tittar rakt över vägen så har jag Söderhavet där borta. Jättefin plats. På den här platsen så ser ni att det finns en grillplats där man kan sitta och grilla och äta sin matsäck. Du har en informationstavla om vad du hittar i området. Och en brygga där du till exempel kan gå ut och fiska. Det finns även en promenadslinga runt hela området här som man också kan prova på. Men du vet, allt det där det hittar du ju på vår hemsida www.visitkumla.se. Nu går jag och ser om det nappar. Sådär, då har jag kommit ut lite närmare vattnet. Förresten, kolla in här uppe. Ser ni där uppe på högen? Det är det som är konst på hög som jag berättade om i filmen vid startplatsen. Så nu kanske ni har lite uppfattning om var i området vi är någonstans. Men ja, då provar vi fiskarycka några. Hur funkar det, Pia? Det är bara kasta. Mm, ja. Har du något drag med dig, eller? Drag? Det finns inget. Nej, kör ändå, ja. Kör. Nice. När man fiskar i Nordsjön och Söderhavet, då behöver man inget fiskekort. Det man kan tänka på ändå är att om man får upp fisk så ska man helst inte äta den. Det här är ändå två sjöar som ligger nära Kvarntorps industriområde. Men det finns sjöar i Kumla kommun där du kan köpa fiskekort och det finns utplanterad ädelfisk som man kan äta. Gå in och titta på hemsidan www.visitkumla.se så får du mer information. Jag tror jag napp. Åh, det är en stor rackare!